Min far han sa, ibland kan det kännas så tungt och hårt att stå ensam kvar. Ett brev, en rad, jag läser den om och om igen och blir glad för att stå att bli bra. Och när allting känns kallt och det regnar överallt, ja då ses vi på lördag. Fast man saknar allt av värde, varje månad